Jag ska här förklara vad ekvationen 1 beskriver. Och om vi tittar på ekvation 1 så har vi A här. Och A det är antal liter lättmjölk. Och B det är antal liter standardmjölk. Lika med 10. Och det betyder att den här blandningen den ska vara på 10 liter. Sådär.